Orivedeltä se lähtee pohjoiseen. Päättyy Lapualla kirkon kupeeseen. Tää on blues, valtatie 66. Okej, men det här då? Varför är huden rosa när det mest är grabbar som har hud? Ja, för tjejer har hud också. Jo, generellt så. Jo. Ja. Ja, mitt fel. Jag tänkte på yoghurt. Yoghurt har ingen hud. Nej. Jag blandar ihop dem. Ja. Tjejer och yoghurt. Jo. Det är lätt hänt. Men vad mättande. Ja. På morgonen med flingor, olika smaker. Ja. Bra. Äta det. Ja. Okej. Jag bor med en yoghurt. Tjej. Ja. Ja, jag bor med en tjej. Händer det igen? Hon har hud. Ja. Får man anta. Jag skriver upp det. Ja. Så jag inte glömmer. H. I. Sin ruovesi ja visuvesi, virrat ja alavus ja kuortavekki meni on mies. Toriseva, sen kohdalla on kuoppia. On jänikin pohjaa ja kohta johtaa. Kiskenjoki sinise on aika flini myöskin. Ja, vi har hamnat på det här med varför saker har den